Hallå, hallå där, fiskeälskare och poljonälskare. Mm. Eller indianer. Ja. Eller indier. Indier. Poljon idag. Ja. Har vi ju provat förut här på Fisketarotv. Mm. Då tror jag det var en hel lina med 6-7 stycken. Ja, då hade vi många, ja. Precis. Poljon, ja, precis. Jag läste på symposiens hemsida att de hade 1000 anställda. Mm. De är det fjärde största sprittillverkaren i Indien. Och du skulle veta, Indien, de har 8 av de 10 mest sålda whiskysorterna i världen. Ja. Liksom. Även fast de kanske inte använder kornmalt och grejer, utan melass använder de. Mycket skulle inte kallas whisky här. Nej, men det står inte de i. Ja, ja. Det för det, så att, det var alltså 1000 anställda och det var typ 7 orter de hade anläggningar på, liksom Poljon. Ja, för Poljon är ju större än Amrut. Poljon är ju groteskt stort. Det är otroligt stort. Så att, nej, det här är ingen liten spritproducent. Verkligen inte. Nej. Fast den vi ska prova idag, den finns i väldigt få exemplar. Mm. Vi ska prova Kanya. Som betyder jungfru. Ja. Stjärntecknet jungfrun. Det är en poljon som kom den 9.5 till Sverige. Jag vågar inte säga om det finns någon flaska kvar, men jag tror inte det, för det kom 84 flaskor i Sverige. Finns inte en chans att det finns någon kvar. Ja, det ska vara anledning priset av 2370 spänn. Brukar inte spela någon roll. Nej. På begränsade utgåvor av whisky. Det är liksom, det är snarare en garanti på att de kommer att ta slut. Ja, precis. Lite grann så är det. Ja. Det som jag tycker är lite coolt med den här, det är ju att den är en 7-årig. Ja, i deras klimat så. Det är lite imponerande. I goa. Mm. Det lär nog vara lite att skvalpa på botten i faten kvar då. Liksom. Kanske därför det var så få flaskor då. Mm. 1500 flaskor i hela världen. Oh. Av den här utgåvan. 7 år på First Fill amerikansk bitek. Det är coolt. 50%. Det är coolt. 2370 spänn. Det är coolt. Hur bra? Ja, absolut. Vi kör. Kanya Limited Edition Poljon. Stjärntecknet jungfrun. Ja, vad för färg. Oj, och vilken oljekonsistens. Så det är den hellre. Det är otroligt oljekonsistens. Nice. Åh, jisses. Dra en doft på den här, du. Mm, det luktar jättegott. Citrus, honung och enormt ekiga toner och vanilj i driver. Mm, men det finns även en exotisk fruktoner där. Persika kanske? Ja. Persika. Ja, du förstår vad jag menar, va? Aprikos, ja, absolut. Kanske? Aprikos. Håller helt med. Men jag håller med dig. Det är otroligt mjuka toner som bara tillsammans skapar bara ett moln att sväva på, liksom. Vet du vad jag påminns om när jag doftar på det här? Nej. Min första tanke är, det här är liksom ett en brylling till Solist Bourbon. Kavalanska? Ja. Mm. Ja, det är det. Fast den här är oljigare. Ja, den här är jätteoljig. Men det är liksom, det är liksom i samma liga, om man säger så. Absolut. Jag håller med. Och det är det som är kul med de här tropiska länderna, liksom, där det blir så otroligt varmt. Mm. De får ju såna här fantastiska toner på kort tid, liksom. Ja. Det är riktigt imponerande doft. Olje. Men fantastiskt. Smörig oljig. Oj, oj, oj. Vilka ektoner det är. Ja. Det är väldigt träig ektoner. Och smörigt oljigt. Alltså det blir lite konflikt i eftersmaken. För det är dels smörigt och dels torrt bittert. Ekigt, ja. Och bittert. Mm. Det är både och samtidigt. Ja. Och så kommer liksom lite vanilj, lite honung. Lite kokos. Med tropiska frukterna. Ja, kokos, definitivt. Mm, kokos är det. Alltså det här är exotiskt. Det är en exotisk smak och doft på den. Det här är klass. Det är hög klass. Ja. Ja,
det här är ju inte var och varje som får prova liksom. Det är, och ja. Men alltså rent generellt indisk single malt är fantastiskt ofta tycker jag. Ja. Jag menar vi har Amrut, vi har Polion. Alltså det är fantastiska. Ja, de två, de är ju fantastiska bägge två. Och det är så. Och det är samma Kavalan från Taiwan också. Ja, Kavalan också, absolut helt fantastiskt. Det är ju skitbra whisky. Ja, det är det. Det är otroligt bra whisky och de gör det med en passion på något sätt. Ja. Så att det blir väldigt bra. Nej, det är imponerande. Men det här är den bästa Polion jag har provat. Ja, och det är det jag också, absolut. Ja. Självklart. Och där håller de andra en väldigt hög klass. Ja, exakt. Det är inte så att de är dåliga de andra. Nej, absolut inte. Nej, men det här är en helt annan klass, en helt annan nivå. Det här är ett otroligt steg upp alltså. Det är ett sånt djup i doften. Ja. Det är så bara... utan att springa iväg. Nej. Utan den håller ju om, den omfamnar ju dig i doften. Men det är med djup den omfamnar dig alltså. Den är otroligt djup. Ja, det här gillar jag. Det är nästan... Det är lite lätta lädertoner också där. Och... Nej, det här är... Och jag tycker, i och med att den är så... Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Men den är... Väldigt mycket trä. Fast det är långt ifrån överrekat. Och det är liksom inte... Det skriker inte trä. Nej. Men ändå är det djupt och mullrande och mycket. Ja, precis. Jättebra beskrivning. Jag upplever också så. Ja, men det är nästan liksom så att... Det ligger så mycket på näsan träet så att det nästan går över i lätta röktoner. Mm. Man skulle kunna tro att liksom det är som ett par ppm i den här, vilket jag inte tror att det är. Det finns inte ett ppm i den här. Nej, men man kan nästan luras att tro det. Ja. Det är en värme där. Ja, en värme, det är smör, det är honung, det är vanilj, det är blommor, det är exotiska frukter. Det är... Nej, det är jättehärligt. Lite lätta kaffetoner tycker jag också. Det finns. Ja, men lite läderkaffe. Ja. Det finns lite av de där tonerna också. Ja, det är skitgott. Nej, det här är riktigt bra. Det är ruggigt bra. Otroligt bra. Ja, är det något mer du vill tillägga? Jag är supernöjd och jag är så lycklig att jag får prova sånt här. Ja, jag är superimpad. Mm. Oh, jag hade kunnat sitta vid läge som helst. Ja, det hade vi kunnat gjort. Ja, vi fortsätter njuta av våran Polion Kanjo, eller Kanja? Kanja. Ja. Så hoppas jag att jag rekommenderar åtminstone att ni försöker få tag på ett sample. Ja, eller prova Polion. Ja, prova Polion överlag. Ja, absolut. Prova indisk, Amrut, Polion. Ge på de här viskerna som är lite exotiska. Så kommer ni få känna en helt annan värme i dem än vad ofta annan viska är. Ja, men det här klimatet gör ju liksom sitt till. Till nästa gång. Slantje. Ja, just.